Vi var många som gick in i det här året med en känsla av att det skulle bli den starkaste Bajensäsongen någonsin. Ekonomin var bra, båda lagen såg starka ut och målsättningen var klar. Europa låg för våra fötter och ingenting kunde riktigt stoppa oss, trodde vi. Verkligheten blev en annan och istället blickar vi nu tillsammans in i en ganska oviss framtid där tillvaron är ställd på sin spets. Det är en framtid som mer än någonsin behöver hopp, den gemenskap och den fasta punkt som Hammarby är så bra på att ge oss. Från klubbens sida gör vi allt vi kan för att skapa bästa möjliga förutsättningar för att vi snabbt ska kunna återgå till vad vi var innan allting vändes upp och ner. Vi har stramat åt kostnaderna rejält och vi är glada över att spelarna och övriga anställda har valt att hjälpa till genom att sänka sina löner. Vi är även stolta över våra sponsorer och partners som väljer att stå vid vår sida och stötta, även om deras egen framtid till delvis är lika oviss som vår. Men det kommer inte att räcka. Vi behöver också hjälp av våra supportrar och av dig som är säsongskortsinnehavare. Och det bästa sättet för dig att hjälpa är att göra ingenting alls. Att stå kvar vid ditt säsongskort. Vi kommer givetvis att erbjuda dig att få dina biljetter återbetalade för de matcher där vi inte får ha publik. Men vi ber dig att avstå och istället låta de pengarna stanna kvar hos klubben. För utan dem kan vi tvingas göra förändringar som kan sätta oss tillbaka till en plats dit ingen av oss vill tillbaka. Tillsammans ska vi kämpa för att ta oss igenom den här svåra tiden. Därför hoppas vi att just du idag tar beslutet att stå kvar, så ses vi snart igen.